Jag är inte den åkaren som vill åka skidor bara för att det är kul, utan jag vill gå all in, och så kommer det vara ända till jag lägger av. Jag kommer testa mina gränser framöver liksom, och se vad jag klarar av. Lyckas jag så vill jag ju vara en etablerad världscupåkare. Nej, men det krävs ju en extrem vilja liksom, att även kunna utvecklas i både motorn här inne och sen även den här tekniken då, som vi kallar åkekonomi. Att vi ska kunna åka så ekonomiskt som möjligt, så att vi ska ju slut med så lite energi som möjligt. Jag vill inte vara den här som kämpar runt hemma i Sverige, utan jag vill ut på världscupen liksom, och testa och se vad mina gränser går.